Det bästa sättet att förebygga livmoderhalscancer är att gå på gynekologisk cellprovskontroll när du blir kallad. Från 23 års ålder blir du kallad regelbundet och ett sista prov tas efter att du fyllt 64. Cellförändringar orsakas av viruset HPV. De flesta kvinnor blir smittade av HPV någon gång i livet. Oftast läker viruset ut, men ibland blir det kvar och då kan det orsaka cellförändringar. Om cellförändringar upptäcks i tid kan de behandlas så att cancer inte utvecklas. Det är därför viktigt att du tar ditt prov när du blir kallad. Är du orolig? Kontakta oss. Välkommen att ta ditt prov.